Tjena, fucking fan här, det är David och jag har bara tänkt att säga att snart kommer ut lite GTA episod från Liberty City videos. Jag var lite strul med mitt, ja, med skiten och jag var till skoljäveln nu och fan vad jobbigt det är. Alltså fy fan vad jobbigt det är. Men det gör väl inte så mycket för mig då. Jag är till skolan. Det är det jag brukar. Någon av mig, vad fan är vi pratar om? Pratar om. Ja, men den här videon kommer jag på YouTube. Så att jag vet inte vad. Cookie.